min morfar som var renskötande same, han berättade för mig att det viktigaste för samerna förut, det var naturens lagar. Man fick inte förstöra i naturen och härja i naturen. Det var förbjudet och man fick inte ta mer än man behövde. Man fick inte ändra på någonting som var i naturen. Man var underordnad naturen. Naturen var det viktigaste. Man fick inte ens ändra hur en bäck eller jock rann. Människan hade ingen tillåtelse att mixtra i naturen. Det var väldigt viktigt för samerna förut och det var den viktigaste lagen, sa morfar. Kontrasten till dagens tankesätt, det här västerländska eller vad vi ska kalla det, det är ju verkligen som natt och dag. För då gäller det att ta mer och mer och mer. Det finns ingen gräns. Men det finns ju såklart en gräns. Och när den är nådd, vad ska vi göra då? Många av de äldre samerna som har mycket kunskap om vädret, hur vädret kommer att bli med det nya vädret, med det här varmare klimatet, så är det inte lika. Det är inte som förut. Det går inte att förutsäga någonting. Många av deras av de här samerna som visste och kunde det här förut, de har fått fel i sina förutsägelser. Det är en stor tragedi med vattenkraftsexploateringen. De har ju förlorat så mycket marker, enorma, är under vatten liksom. Så att de har ju fått bege sig av därifrån. Och de har ju inte fått få någon del av kakan. Och folk som drunknar tror att isarna ska hålla. Renarna har drunknat också, det har varit en stor olycka. Vi har, 2% urskogar kvar. Det är allt vad vi har. Det tar ont i hela kroppen och själen, allt. Man blir deprimerad om man tänker på det. Mycket man får försöka att inte tänka på det, men man vet att det pågår en ständig exploatering av naturen här uppe. Idag så borde vi ju veta att allting hänger samman i naturen. Om någonting blir förstört så liksom det påverkar ju allt. Vi kan inte separera saker, att tänka att det blir bra. Den här bäcken är förgiftad, men det är inte så viktigt. Det är bara den här bäcken. Gifterna från den bäcken sprider sig till andra vattendrag, ut i naturen. Allt hänger samman. Alltså, det vet vi ju. Så det är märkligt att vi ändå inte agerar utifrån det och tänker på det och tar hand om allt.